till och med till gym och sen luncha. Nej, jag ska på lunchdejt. Gud, du vet hur många dejter jag har varit på. Hoppas det här blir den sista. Ja, ska vi träffa någon kille som heter Kalle eller något sånt nu? Du måste hålla mig uppdaterad. Jag vill veta allt. Ja då, men du, jag måste gå nu. Så vi hörs sen. Ja, puss puss. Hej. Hej, ursäkta, jag är lite sen. Jag hade bokat ett bord. Ja, det är ingen fara. Visst var Josefin. Ja, precis. Då ska vi se här. Ja, då är bordet längst in i hörnet där borta vid fönstret. Okej, tack så mycket. Hej, är det du som är Kalle? Karl, ja. Du är du som är Josefin. Ja, precis. Men du kan kalla mig Jossan. Hej på er och välkomna. Tack. Varsågoda. Tack så mycket. Jag kommer alldeles strax tillbaka och tar emot er beställning. Kycklingen ser god ut. Hoppas på att den är frigående. Så, vad jobbar du med? Jag är konditor. Bakar på ett café. Okej. Du kanske har en baktanke med det här då? Så, känner ni er redo för att börja beställa? Ja. Jag tar gärna. Vi tar två glas vitt, tack. Ja, till lunch tar jag gärna en zucchini. Nej, vi tar era två finaste räkmackor. Ja, fast nej. Det här blir bra. Det är fin lunch. Ja. Jag är ju bankchef. 25 års ålder. Så du kan tänka den lönen. Jaha, spännande. Mm. Ja, jättebra. Mera? Ja, tack. Ja, tack. Det är bra så. Okej. Ja, maten kommer alldeles strax. Tack så mycket. Jag spelar golf. Jag har 24,5 i handicap. Men det är ju inte du, nej. Nej. Så, varsågoda, mitt herrskap. Tack så mycket. Hoppas det smakar. Fel på maten. Ja, alltså, jag är ju vegan. Du är vegan? Nej, jag måste gå och pudra näsan lite snabbt bara. Mm.
Jaha ja, så nu har det hänt igen alltså. Ännu en dejt åt helvete. Ja. Jag måste sluta ta med alla dejter lite.